Bara nej, älskling. Kan man göra ett barn sen? Ja, det kan man göra. Kan man också göra ett barn i Sims? Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med. Mitt namn är Emil Hansi, så bredvid mig sitter min fru. Min sambo, Josefin. Och vi tänkte att vi skulle spela Sims. Och det var bara en tanke som du hade, för du gillar Sims. Mm. Jag har nästan aldrig spelat Sims, jag kan ingenting. Och sen kom jag på, men vänta, jag slår på kameran och så ser vi om det blir en rolig film. Så det är tanken. Och om vi tycker det här är kul och om ni vill ha fler Sims-videor, så glöm inte att ge videon en like så ser jag det och så gör vi en till. Men nu är det färdigsnackat, nu ska vi köra. Nu kör vi. Okej, vadå, ska jag bygga en gubbe nu? Ja. Jag kan ta honom på brösten, är det en bra start? Ja, så det gör ju stort eller ett litet bröst. Är det på riktigt? Ja. Va? Ska vi göra en Emil och en Josefin? Ja, men det kan vi göra. Så det här är Emil. Det tar jag, hej jag heter, och så skriver du Emil. Hansius. Mm. Så om vi börjar med ansikte. Mm, då kan du dra allting liksom, hur, exakt hur du vill ha det. Åh, jösses. Okej. Vad är det här för något? Det är om du bara vill ha en färdig. Och jag blev trött. Han blev skit. Så här ser jag ut efter att jag klippt en video skitlänge. Oj! Fastnade in i dörr. Nej! Jag skulle försöka slumpa den här istället. Ja, vi slumpar henne. Så man, den här... Där! Nu ser det exakt ut som jag. Sätt en mopemörse på det där. Det där kanske är enklare att börja. Nu blir jag från Australien. Surfar. Ja. Men det är god och likt mig. Mm. Den vanlig... Oj! Oj. Här också. Ja. Där är magen. Där är min ölmage. Ja, bra. Vi fixar ansiktet först. Vi tar ansiktet först. Blå ögon. Mm. Jag vill ha blå ögon. Eller jag har blå ögon. Så, tack. Vänta, jag tror det finns en bra frisyr. Den här är typ inte riktigt. Men när du har... Mm, kolla. Nu blev det jag. Typ den. Få se, vänta nu. Kan bli en smurf eller Shrek. Ja, men där är väl bra. Nej, inte så där blekar det faktiskt inte. Faktiskt. Thanks. Men det ser redan ut som jag. Ja, mer lik eller? Hade någon kommit fram med den där bilden på mig på stan, hade jag sagt, när fan tog du det där kortet på mig? Ja. Var så här du, vad ville min familj? Först hade jag sagt, vad är det där för sexy beast? Ja. Eller om de där brynen förplockade. Alltså, jag har aldrig ens tänkt på hur mina ögonbryn ser ut. Typ, där, typ så, ja. De är de lite buskiga. Tror du folk säger när jag går på stan, hur det där bor i tre fågelungar och en fågelmamma? I varje ögonbryn. Ja, det kan hända. Men han ser så arg ut. Ja, vem är han arg på? Jag kan ändra. Who hurt you? Ja, men det där är typ mina ögonbryn, kanske. Nej, de där förplockade. Förplockade? Ska jag ta det som en rose? Det där är två ögonbryn, men du har ju ett. Alltså, den här... Ja, jag vill inte se min ögonbryn. Vad sa du? Eller vad sa jag? It pros. It pros me up. Jag visste inte vad jag skulle säga. Don't pro me up. I will. Pro, alltså så här. Mission failed. We'll go next time. Pro, alltså så här. It pro. It threw me off. Threw me off. Eller som folk säger när de säger, åh, jag funderar på att starta en amerikansk YouTube-kanal. Är du dum i huvudet eller? Det är inte amerikansk. Nej. Man kan säga internationell. Du blir inte amerikan för att du pratar engelska på YouTube. Hello guys, well, how do you folks? Now we're gonna react to Love at First Case. Vad gör du nu? Jag ändrar din kropp lite. Oh, jag såg att du drog ut axlarna där. De var så här först, sen gjorde du... Ja. Men fixa min kropp. Jag tyckte den här var ganska bra. Ja, inte ännu bredare axlar. Nej, skoj. Det där är väl ganska bra. Jag tyckte det var ganska bra, ja. Eller vill du... Som en pinne! Nej! Eller vill du... Ska jag göra det bredare? Hur skulle det se ut om du gjorde mig bredare? Det där ser inte ut som du. Jag vet inte om jag gjorde det tjockare eller smalare. Ska du göra mig tjockare nu också? Nej, men jag gjorde... Större ölmage. Nej. Ja, men nej. Här kan du välja muskler, ska man. Får se, vad händer om man crankar upp den? Crankar upp den! Oj! Det är som att se en spegel. Var är jag då? Säg stå. Ja, typ så, eller? Eller vad tycker du själv? Ja, där har vi gått för långt. Ja. Du behöver inte hålla med. Alltså, det är okej att ljuga. Jag kan ta en lögn. Det där är min kropp, typ. Mm. Det är roligare än så här. Vilken snatchart jag har. Du kan snatcha din lilla lite till, inte?
Mm, det där tycker jag. Var är Moppe Mörsen? Där har du den. Här. No shave November. Här har vi Moppe Mörsen. Ja, snart kommer Moppe Mörsen få gro. Vi tar den där. Tycker du den där verkligen? Nej, vadå? Jag tycker det ser som Rasse. Ja, faktiskt. Jag vill ha den här mustaschen. Vill du ha det? Det ser som en seriemördare. Ja, men jag har sådär. Mm, och då väljer du byxor. Och byxor, det har jag sagt förut. Jag gillar ditt trasiga byxor. Så jag ska byta till ett par hela, hade jag tänkt. Mm, mm. Och då måste jag ju välja här också, älskling. Så ska jag välja finkläder. Måste jag ha finkläder då? Mm. Oj, det ser ut som att jag ska spela piano på ett bröllop på 40-talet. Har du gjort dig själv mer breda kläder, älskling? Nej. Sen sportkläder. Men hur många kläder ska jag ha? Så, jag har korta shorts, jag har självförtroende. Vi kör sådär. Ska du korta shorts? Ja. Får jag inte ha en BH på mig? Där, älskling. Varför får jag inte ha en BH på mig? Det borde jag väl få ha. Så, älskling. Så vill det se ut. Mm. Och skorna, de låter vi vara. De var vackra. Eller hur? Mm. Nu är det dina finkläder. Så har vi... Men hur många finkläder ska jag ha? Ja, det blir fest. Du, om det blir fest, på riktigt. Oj, oj. Då ska jag se ut så här. Som en cirkusdirektör. Nu är det badkläder. Jag har ju som sagt självförtroende. I Sims i alla fall. Jag kommer ha ett par gråa små kallingar. Ja, men det här är jag när jag fryser. Mm. Ska du trycka på hatten där så kan du välja om du vill ha den eller om du tar bort den. En basker. En 20-tals gangsterhatt. Där har du en bini. Det ser ut som att jag bor på Söder i Stockholm. Nej, jag tar en basker. Så. Ja. Yeah. Klart. Mm. Jag är helt klar. Du måste välja dina ambitioner. Det här är vad du ska satsa på under spelets gång. Om du vill satsa på att bli rik eller om du vill ha kreativ kunskap, mat, kärlek. Jag satsar på kärlek. Mm. Vill du få lite pluspoäng? Egentligen satsar jag på pengarna. Jag kommer trycka på det när hon har gått bort. Trycker du där? Står att jag är förförisk? Man vill inte bli förförisk. Oh, nej. Du får välja tre. Och det är en, två, tre eller fyra där. Så jag väljer att jag såklart är... självsäker. Mm. Kommer ni ihåg mina korta kallingar? Kleptoman. Snobb ska jag också. Ska vara snobb. Mm. Familjeorienterad, har du plikttrogen, utåtriktad. Nej, älskling. Hur kan man ha det som egenskap? Hej, Emanuelsius. Barnhatar. Hatar barn. Jag kommer ta barnhatare. Nej. Ja, varför inte då? Jag ska inte ta en barnhatare. Kommer han hata barn? Nej, ta bort den där. Varför får jag inte vara barnhatare? Nej. Får jag inte vara den? Nej, det tycker jag inte. Nej, du får. Då är jag en knasboll. Jag kan inte du är en snobb. Du kan inte vara en knasboll. Men vad tycker du att jag är? Jag tycker du är ambitiös. Ja, men ta ambitiös då. Vad säger du? Nu är du... Så. Det är inte hans just då, vi är inte gifta. Nej, vi är inte gifta. Ja. Jag är också blå ögon, vilka blå är de där? Eller de där? Ja, de där vet jag också. Men vi testar en Karen-frilla på dig. Mm. Åh! Det ser inte ut som du. Nej. Jo, kan man ju ett barn sen. Ja, det kan man göra. Kan man också göra ett barn i Sims? Nej, jag tar den. Tack så jättemycket. Den där öl istället för... Jag tyckte flätan var fin. Flätan eller... Nej, flätan. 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 Oj, oj, oj. Nu skor smink i på. Oh, det är något nytt en märk. Oj. Första så jävla gång. Hörrni, jag kan säga så här. Josefin tog extremt lång tid på sig. Minuter blev till timmar, timmar blev till dagar och dagar blev till år. Hur tråkigt, älskling. Nej. Gud, det här tar ju sån tid, älskling. Mm. Det har gått så lång tid nu så jag läste precis att Sims 27 har kommit ut. Oj, tjosa. Den var fin. Det där brukar du ju ha. Mm, ja men det där. Den var fin. Wow. Ja, den var lite cool. Ja, faktiskt. Cool. Shit, vad cool du är. Ja, jäkligt cool. You better watch out. Jaha, ska jag ta vad jag ska ha på mig när det är kallt? Hör du,
Jag kan säga att de där byxorna, de fryser i. Jag är alldeles för kall på med täckbrallor. Men nu bor vi i södra Sverige. Ja, okej. Okay. Oj, oj, oj. Nu ska vi se vad Josefin har för ambitioner här i livet. Oj, du är inte bara. Jag skulle säga vad, jag tror jag lägger bort den här. Ja, men gör det, det är nog säkert. Nu ska vi se vad Josefin har för ambitioner här i livet. Mm, jag tar det samma som dig. Ja, du måste ju ta den nu. Du kan inte ta förmögen. Okej. Okay. Ja, vad ska vi ta? Är du en liten classy boy? Ambitiös, ja det är du. Kreativ, jajamensan. Romantisk, jo jag tackar. Mm, så då. Hej, har du valt alla? Ja, jag ska bara gå in och ändra hennes ögonbryn. Till ett par mörka. För jag har ju mörka ögonbryn. Oj, kan man välja tänder? Är vi klara? Vi är klara. Ska vi göra att vi är tillsammans nu eller ska vi göra det själva sen? Vi blir tillsammans eftersom vi ska inte gå för fort fram. Ta det lugnt. Då tar vi spela. Där är vi. Oj. Fina vi är. Jag ser ut som ett creep där bak. Ja. Så ser jag ut där bak och du ser livrädd ut. Hemskt. Hansius. Mm. Är vi Hansiusarna? Tydligen. Jajamensan. Okej, okay, jag tror att nu ska vi välja vart vi vill bo någonstans. Okej. Okay. Så då har vi Willow Creek. Willow Creep. Mm. Du är ett creep. Yeah. Så det kanske blir bra där. Och sen har vi Oasis Springs. Okej, okay, där bor en dinosaurie uppenbarligen. Willow Creek tror jag, det passar dig. Va? För att jag är ett creep. Ja, så. Och då ska vi välja en tomt. För vi ska väl bygga vårt eget hus? Ja. Ja. Då får vi välja de här gröna. Antingen den, den. Eller där. Ja, men vi bor där lite snabbigt då. Jag har ju sagt att jag är en snabb. Kolla på mig, jag är uppenbarligen en snabb. Ja. Tillgången, vi har 22 000 dollars. Ja, det är ju typ dyrare. Men ska vi bo där då, mellan tinget där? Mm, Potterberg. Potterberg. Potterberg, där ska, här ska vi bo. Ja. Och hörni, nu har vi gjort varsin gubbe. Jag tror att vi rundar av nu. Ja. Om ni vill ha ett till avsnitt. Vi lär ju fortsätta spela för jag tycker det ska bli spännande att se hur det här blir. Men jag vet inte om jag kommer filma det. Så vill ni ha ett till avsnitt så kan ni lägga en kommentar och gilla videon. Så säger jag att ni vill ha ett till. Så hörni, ha det så himla bra. Ta hand om er så ses vi snart igen i en ny video. Hej då. Hej då.